fiending. When it shut down, that's not me and it shut down. Ring ring pussy, it shut down. Så är Pokémon skydd. Då är vi framme. Ja, utanför din hush. Och fan är han någonstans? Han är helt rubbad. Jag... 2000 years later. Jag får knacka på hans dörr. Han är totalt oduglig. Hade det varit en jävla fördel om du svarade på min sms. Jag kom nu. Men jag dricker te, sa jag. Jag sa att du skulle chilla 5 minuter, jag dricker te. Vad säger du? Jag drick ditt te nu. Fucking idiot. Jag tänkte så här. Han är ändå väl i farten. Kan inte den lampan bara lysa på mig istället? Om vi väl ändå i farten så ringer vi Kalle på dieren. Hej. Hallå. Vad gör du? Jag sylar. Vad gör du själv? Jag sitter på mitt rum. Jag är trött som fan. Jaha, så du vill inte spela in Pokémon vid? Jag är trött som ett as. Jag bara, nej. Nej, men var är Jakob? Ja, han dricker te. Vi åker imorgon i alla fall. Det är bara samma som en skola. Jag ska dricka bär och köpa en hamn imorgon. Ja. Nej, men Helsingör. Ja, jag är ju Helsingör då. Ja, gud. Ja. Mm, ha det gud. Hej, hej. Hej. Han var trygg. Skit oss. Hallå? Hej. Hallå, här är Lukas Lika. Vem? Ludde och Lukas. Vet du vad jag ska göra nu, Lukas? Hur är det, Lukas? Vi spelar in Pokémon-vid. Alltså, jag är nu. Jag ser det. Vad fan, kunde du inte se det? Nej, jag tror du snackar om det. Jag kollar inte på det så noga. Det är han jag ska spela in videon med. Han har då en tvilling, så jag tog fel på dem. Vi ska till Jägge sen. Hej. Sen har vi ju Pjollen. Pjollen. Han kör dubstep och sånt skit. Men där kan du inte dra hem och klira syl. Ska du syl? Jag vill. Good. Nej, men jag tänkte möta det, ska jag. Jo, men Jack, han dricker te, han är fucking idig. Där var teet gott. Du vet, jag förväxlade han med Lukas innan. Ja. Då är vi framme, Pokéstopp. Detta är då alltså ett fucking Pokéstopp. Denne. Tjena. Tjena. Det jag ska göra nu är att ladda ner den här jävla skidappen. Skid. Jag blir nerputtad i en pool. Men jag har inte laddat ner appen sen dess. Ja. Men vänta nu. Måste man göra om detta? Inte fan vet jag. Bara gör. Men du kan ju säkert logga in sen. Tror du? Ja, och gjorde jag inte det så har jag förlorat alla mina Pokémons. Ja, för det är såna. Ja, det är ju för fan Pikachu. Ja, vad? Oh, wow. Den är inte så bra igen. Jo, för mig är den där. Hit med en punch. Ja, det är sämst. Ska vi se mina bästa. Det är något. Ja då, jag kom in. Dina tittare har sagt mycket bättre. Fan vad gud. Snurra då. Åh. Du behöver bara trycka på kryss och få allting. Nej. Jo, det får du visst då. Nej. Nu ska ni få se vad jag har för skydd. Du har inte ett jävla ägg. Ditt nej. Ägg. Kan vara för att jag inte spelar detta skyddet. Det är bra. Det är bra. Nej. Det är det visst. Vad tycker du om spelet, Ulle? Alltså det är ju bra. De får ut ungdomarna ju. Jag är sådana som där är tjockis. Men annars, jag vet fan alltså. Nej, men det är jag kan ju tycka att det är ett ganska nördigt spel. Ja, men det är kul att berätta med sina kompisar som du vet. Berätta för dem hur mycket du har nötat detta spelet. Hans bror har nötat det mer. Ja, jag har gått ungefär 17 mil på detta spelet. All right. Ja. Vad får man om man har gått en mil då? Ja, man får ha ett medalj typ. Fan vad läget. Ja. Yeah. King. Jag spelar inte. Too cool. Galen! I'm a real big baller. Yeah, you do! Uppförsbacken! Uppförsbacken! Ah. Get him! Det här, men han vill sitta på dig. Hur beror du? Kolla bort, de är fan klockren. Varför hon kollar bort? Jo, för hon såg dig. Skit! Jag har hittat en Pokémon. Jag vet inte vad det är för skit. Alltså, den är rätt sällsynt.
Åh, gud. Flyr han så det sämsta jag sett. Ja, du fan så gud. Vi flyr hela tiden. Pidgey was caught. Är du Pidgey? Jag är mot kyrgen. Har du sett en skydd när jag kylar med kolla att det är kilometer? Ja, jag har ju inte det. Vet du vad som hade varit det bästa som hade kunnat hända i en sån här vid? Hon fick charge. Nej, man hade blivit pörkörd. Fattar vilket bevis är det? Ja, precis. Hej. Hej. Vad är läget? Det är bra, hör du själv. Hur då? Nu ska vi till köken. Look at my dad. Kolla grabbar, det är fullmåne ikväll. Han är där bög. Det är some scary ass shit. Vi är alltså nu vid Östra Brams kyrka. Förhoppningsvis kommer vi klira några pucken. Skip. Det var grotesk. Ja men fy fan vad dåligt. Man tar sig hela jävla vägen hit och så får man inga ägg. Fy fan vad dåligt. Lite läskigt att vara här nu. Kyrkan. Ja, mer så är det faktiskt. Va? Mer är det. Eller med dig rättare sagt. Har du fångat många pucks idag? Jag ska visa igen. Här. Vänta lite. Vad får Holy shit. Alltså den är så jävla bra. 20. Nej. Om du hade varit tvungen att sätta på en Pokémon, vilken hade det varit? Det hade varit Venusaur, hade det varit. Varför? Han är snygg som fan. Varför inte Exekutor? Jaha, så där är ingen lite mer kvinnlig Pokémon då? Jo, Jynx, men du kan sätta hon om du vill. Ja, jag gör ju för fan hellre det än om det är en manlig. Ja, men Venusaur är fan king. Jag hade inte tvekat en sekund. Hon hade fått en rätt i krus alltså. Jag hade lätt klirat henne på dyr. Hade du? Vad hade du valt om du var tvungen att välja? Ha sex med en tjej. Men dina föräldrar var tvungna att kolla. Eller för att se dina föräldrar ha sex. Jag har ju fan redan sett mina päron. Ja, men du ska se hela deras sex. Har du det? Ja. Har du klarat det? Jo. De har redan kommit för det en gång. Va? De har redan kommit för det en gång. Nej, men hon vill. Hon vill. Ska du hem och dejma morsan sen? Jag vet inte. Du vet inte. Jag vet inte. Hem med dejma lök. 22 slag, frågetecken. Bobbe, 22 slag. Jo, men har du 22 slag, frågetecken? Inte 22 slag. 22 lag. 23 slag. Hur känns det? Var vi den här stortiga kyrkan här nu? Nu får ju fan kalla kurar bara jag glor på er. Nej, jag lägger av. Jag ser inte ett mygg när du gör sådär. Vad är skillnaden mellan en mygga och din mamma? Myggan slutar suga när jag slår på den. Men där, blir du resad nu? Nej, men då har jag en fråga. Du, ja? Du sa ju alltså att du har pippat min mamma. Nej. Jo, med andra ord sa du ju det. Mm. Ja, men då är vi kvitt. Ja. Ja, den var med på henne. Ja, den var med på henne. Ah, din jävla... Står mitt på gatan. Jo då, klirran. Ja då! 106 CP. Ja, det är min bästa hittills. Fan vad gud! Jag har fått en medalj i att jag har fångat 30 stycken pups. Jag har fångat 917 stycken. Skämtar du? Nej. 917 har jag fångat. Ja, du är fucking nörd. He would say blood take off the red gold and green. Them and a soft just like ice cream. Scene start moving correctly. If you don't want to upset me, you get me. You trying to show me your friendly. I told you before the shit don't impress me. I better make you respect me when you see the man chilling out Wembley. Roll deep in a blacked out Bentley, pull up outside like what one sexy. Yeah, and it shut down. That's not me and it shut down. Ring ring pussy it shut down. Fashion week
Ja, det var det slut. Efter att tacka för att ni har glod. Tack för att du ville vara med i videon. Tack. Jag bara säger tack så mycket för att ni har kollat. Hoppas ni gillar videon. Klicka på like. Glöm inte prenumerera. Nej, inte det heller. Fast jag får inte alltid betalt för att säga detta. Ha det! Fan vad gud!